Redan teknisk. Ja, nu är vi igång i alla fall. Nu är vi igång. Tekniken är övrigad. Ja, vi börjar med gamla boken. Vi börjar faktiskt direkt med den gamla boken. Jag ska läsa lite grann här från Dagens Nyheter den 20 april 1944. Det är alltså Adolf Hitlers födelsedag. Eller var då? Idag passerar Hitler den kritiska punkten. Han fyller 55 år. Han lyckades inte avsluta kriget, men han stod i sin fulla kraft som fältherre. Och nu började gå ut för med honom, enligt hans egen bekännelse. Hur ska det då bli? Det kan vara smärtsamt nog att alla förhoppningar på några års ostörd konstutövning har grusats. Värre är att den tyska krigföringen nu koncentrerar sig på att dra ut på tiden. En artikel i det nazistiska huvudorganet som uppger att Der Führers stämma talar i dessa spalter vill klargöra för tyska folket vad det nu framförallt gäller. Konsten att vänta, heter rubriken. Och de fortsätter då 4 dagar senare med en artikel som heter Trumfkortet, Hitlerlegend. Alla talare och skribenter på hans 55-årsdag har instruerats att hylla hans storhet i motgången. Stor var han förstås också under framgångens dagar, men ojämförligt mycket större än han nu är när ödet har ställt honom på det yttersta provet. Det är en triumferande sorgmusik i verkligheten, den lotsade segervissheten till trots. En glorifiering av ledaren som med högburet huvud sakta skrider mot undergången. Straffdomen för att ha svikit ska icke uthållas över denna man och hans trogna. Sedan betyder det mindre att trumfkortet inte tog hem spelet denna gång. Nu gäller det framförallt att skapa en Hitlerlegend som duger till trumfkort när spelet, hoppas de, kan börja på nytt i en mellan segrarna söndrad värld. Vad menar de? Det låter nazistiskt. Det låter hyfsat jävla nazistiskt. Det verkar som man tänker gömma nazister i neutrala länder eller sådär. Ja, alltså så här i efterhand när man läser det så får man nästan intrycket. Man får lite konstiga tankar. Fan vad konstigt. Kolla. Det är dags för en kajalkastare. En kajalkastare idag, vet du. Oj, oj, oj. Ja, vi har ju fått tag i The Bullhorn eller Jallarhornet eller Kattlaluren om man så vill. Vi skriver väl en fredagen den 13. I nådens år 2022. Exakt. Och då är det inte dags för vilket skitmys som helst. Mm-hmm. Då är det ett fredagsmys. Oui. Så är det. Och jag vet inte om vi ska låta det åtföljas av en bokduns eller om vi ska läsa lite. Nej, du kan dunka, eller du kan hålla vara beredd där hela tiden, tycker jag, sitta med det knät lite jobbigt sådär i 2 timmar. Det tycker jag är bra. Det tycker du är fint, ja. Ja, hellre när jag går på gym. Ja, precis. Ja, vad ska vi börja med? Vi kan börja med någonting som du har skrivit. Det har tydligen hänt något här. Något mystiskt stjärnvittne pekar ut svenska toppchefen. Det låter ju väldigt dramatiskt alltså. Eriksson och Djibouti, ja. Samtliga 4 åtalade visste mycket väl att Erikssons agent i Djibouti samtidigt var landets justitieminister. Det kan man ju tänka sig. Det verkar vara en sån grej som... Det känns på något sätt som de borde vara. De har liksom på något vis förnekat det. Alltså. Ja, och förskottsbetalningen på motsvarande 10 miljoner kronor var en muta för 3G-orden. Det hävdar bestämt åklagarsidans stjärnvittne, den tidigare Eriksson-chefen Carlo Aloni, inför vakande ögon från en amerikansk åklagare. Har man sett? Jag satt en sån där och tittade. Det satt en sån där och tittade. Jag vet inte, vankas det andra typer av rättegångar möjligen annars också för en del andra då kanske? Vad skulle det amerikanska rättsväsendet in och pilla det där för? Varför skulle de låta bli? Ja, det rullar lite lutar. Det rullar. Lite lutar. Mm. Det börjar gå igen hela tiden där, tycker jag. Ja, absolut. Ja. Jag tycker mer och mer det börjar... Ja, det rullar inte så mycket längre, påminner om fritt fall. Lite grann, snart, precis. Ja. Ja. Som vanligt ska vi tacka för allt ni gör. Alltså vi säger ett hjärtligt och varmt tack för gåvor på Swish och Patreon. Och tack så mycket för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Jättetack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Och som vanligt, fantastiskt med det här Free People's Movement på YouTube. Att ni sprider de filmerna. Det är ja. Alltså, utan er så är det ju här menlöst. Ja, det bara precis. Är så. Så är det ju. Mm. Jaha, det gick inte så bra för Eriksson där då. En annan som inte gick så bra för Förenta Arabemiratens president som
gick av dag, eller man nu ska säga. Han dog helt enkelt. Han drog vidare. Och det är ju sånt som händer naturligtvis hos alla förr eller senare. Och den statliga nyhetsbyrån, det här Förenade Arabemiraten, har väl de där Ericssonarna lite grann att göra, va? De finns där. Ja. De har funnits där och de finns där. Det är väl de där som brukar köpa stridsledningssystem som Korpen liksom. Ja, det är nog Förenade Arabemiraterna som köpte det. Det där är lite speciellt, får man säga. Det är oerhört speciellt. I de här tiderna. Ja, som sagt, det är ju inte ovanligt att även statsledare går då. Det händer ju alltså. Nej, men eller hur? Men det är ändå sådär i tiden. Det alltså, är jävla ofrit helt enkelt. Mm. Ja. Du, Muskis där, alltså, han annonserar nu här för en stund sedan att den temporarily on hold var den här dealen. Mm. Han sätter det på paus lite grann. För... Han ville ha något liksom... Han vill ha lite substans i användarna. Det finns ju tydligen många konton utan direkt substans. Att de kanske han är inte intresserade av. Nej, han nog inte. Nej. Jag har ju faktiskt sagt någonting. Han vill bli av med dem. Så jag vet inte, vi får la se om det kommer fram. Ska han betala de här pengarna för en bluff då? Nej, men det blir ju så det blir. Va? Ja. Så vi får se här nu hur många siffror, vilka siffror som kommer fram då på falska konton. Va? Ja. Men däremot var det intressant att se. Vet du vad som hände med aktiepriser på Twitter så fort han sa så? Ja, det måste gått upp då, eller? Eller tvärtom. Ja, det gick ner lite grann. Ja, det 25% gjorde ju det. I förhand. Då till och med. På tal om fritt fall. Ja. Det är mycket med den här gamla kongressen i Wien, tycker jag. Jag tycker det kommer tillbaka hela tiden. Den ligger liksom och bubblar. Det verkar på ett vis som att de har kommit på det här med de här neutrala. Mm. Att det var någon tanke bakom det på något vis. Mm. Det känns som det. Det känns som det, absolut. Det har varit lite grann det där att tjäna på båda sidor i en konflikt. Då, liksom. Det känns som att det är det som har varit temat. Liksom. Ja, visst. Ja. Och när man säger tjäna dessutom på det, så inte enbart då ekonomiskt och så, utan synergieffekter. Precis. De har ju använt de här länderna på något vis, verkar det. Ja, det kan man väl säga. Ja. Vi förlåter er aldrig, sa ju Margot Wallström. Och det är ett tecken på att Boris Johnson måste jobba jävligt bra med Investor alltså. Eller hur fan ska man tolka det här? Alltså, han var ju rodde eka häromdagen och jag noterade att det var han som rodde, inte Magdalena. Ja, han har tagit någonting i båten, höll jag på att säga. På Maroniland är såklart. Han började ju dock som socialdemokrat. Ja, jag noterar också att en av dem saknar ju flytväst. Den är väl inte buggad, den där båten? Nej, fan. Det där kan man kalla att det har varit en riktig ordensslup. Det kan man. Jag vet inte fan heller om man dratt så jävla långt så hela den jävla sjön eller kärnen hopplyssnat kanske. Alltså. Man vet aldrig. Det är ju perfekt alltså. Mm. Jaha, det var ett väldigt tjat om den här vinkongressen helt enkelt, och neutralitet då för att gömma nazister då, för medan Finland närmar sig NATO och allt fler svenskar vill följa efter, så står Österrike fast vid sin neutralitet, påstår de här. Och möjligen är det väl så att det kanske inte alla är så intresserade av att de gör, va? Den här jävla neutraliteten tycks vara ett evigt problem. Ja, så länge inte alla är neutrala. Ja, men precis. Sådär alltså. Det är något lurigt med det där, verkar det som. Och när det gäller Österrikes neutralitet så kan vi säga att den är hyfsat påtvingad och sen andra världskriget om någon konstig anledning. Ja, lite grann så, va. Så, ja. Och de här historierna med Österrike nu och deras roll i det geopolitiska spelet och sådär. Och, de tittar tydligt och resolut på Gazproms enorma lagringsanläggning i Haidach, och om inte den här fylls på kommer vi överväga åtgärder så att det måste fyllas, säger Nehammer då. Och han sa det vidare då att Österrike sannolikt inte kommer att nationalisera den här depån, men det finns andra sätt att komma åt förrådet, menar man då från Österrikes sida. Och jag vet inte, det betyder använd eller förlora det helt enkelt. Om du använder det här, då är allt okej, men om du inte använder det så kan andra företag komma åt det då. De kanske ska släpa dit gasen någon annanstans ifrån då, jag vet inte. De åker på dit och köra den då. Det finns för olika sätt att transportera dit den förmodligen. Ja. Jag vet inte, alltså, så fort jag hör Österrike idag så tänker jag på
Vladimir Putin när han var nere och dansade vals. Ja, ja, precis. Liksom. Det känns som att det här har varit i säcken när de kommer på sig ändå. Kanske de inte har glömt det. Kanske till och med låg i något innan det hamnade i säcken. Ja, ja. Ja, det där är ju som det är. Och det kommer vi få se hur det spelar ut sig. Men målsättningen är ju alltså att man inte ska gömma nazister i varenda buske som det finns möjlighet att gömma nazister i. Så är det faktiskt. Så är det. Och jag menar, det är väl hyfsat jävla klart uttryckt ifrån ryskt håll, tycker jag, att det är de ute efter nazisterna. Ja, det har de ju faktiskt gjort gällande vid ett återkommande antal tillfällen. Alltså. Den ryska förmågan har inte alltid varit så lysande, säger då... Ja, ja, det var den där. Passikiv igen då. Piss i kolan, eller vad vi kallar det. På tal om sega kolor 200 år då. Mm. Och ja, de här 200 åren, det är ungefär från nu bak till Wienkongressen alltså. Så, och det här verkar ju vara ett återkommande tema hela tiden nu alltså. Och de säger väl det då, på den där jävla familjen har lagt sig och trakasserat hela planeten i 200 år. Så är det år, sagt va? Från kineserna. Ja, det är konstigt. Och brutalt vis i Kinas inre angelägenheter. Är inte det konstigt att ett neutralt land gör så? Det verkar inte så neutralt. Nej, men så alltså. Det verkar mer som att man har haft den neutralitetsfrågan för annat alltså. Ja, alltså det som är neutralt påverkar inget annat. Nej, men så. Ja, men det verkar vara liksom hela grejen att alltid göra det. Ja, men så. Ja, jävligt konstigt alltså. Ja. Oerhört märkligt. Ja, ja. De ryska förlusterna vid floden Siversky, det har varit ett litet liv om det här. Det har varit ju rena massaker. Det var hundratusentals ryska soldater. Ja, det var det, men tusentals var det. Med tejpade GPS-er och allt vad det var. Ja, och vitvaruvapen nu. Så vi kablar Oskarsson är ju... De ryska förlusterna vid floden Siversky Donets i Donbassregionen i onsdags bekräftar landets militära oförmåga. Det säger Joakim Paasikivi, överstelöjtnant och lärare i militärstrategi, Försvarshögskolan. Alltså, händelsen illustrerar enligt honom då också den ukrainska arméns kreativitet och förmåga att anpassa sig till nya situationer samt att utföra övervakning, rekognosering och efteranalyser. Precis, det var inte så mycket bilder som jag kunde tolka. Det var inte så mycket bilder. Det var ju några bilder här, men det var ju ingen pontonbro. Sådär. Nej, liksom så. Alltså det är väl som du skriver. Nu pratar han för att fler ska fatta att han pratar skit. Ja, men det verkar lite så, va? Jag tror inte han är så där. 50 ryska militära fordon, stridsvagnar, pansarfordon och båtar uppges ha förstörts. Så många som 1000 soldater kan ha dödats när ukrainska styrkor attackerade en pontonbro ryska styrkor byggt för att korsa floden, rapporterade Times och det brittiska försvarsdepartementet. Förlusterna motsvarar nästan en hel bataljon. Uppgifterna kring attacken är fortfarande knapphändiga. Ryssarna hade behövt skicka över spaningsförband på andra sidan. Man hade behövt säkra upp det bortre brofästet. Att de inte kom på sig. Ja, nej, de är helt jävla odugliga för sådana vad det verkar. Helt jävla handikappade i sådana här sammanhang. Alltså. Ja, visst. Ja. Men det är dunda att de fortfarande liksom... Det måste gå på ren envishet nu från rysk sida. Ja, dumhet alltså. Ja, visst. Så är det. Ja. Kan inte vara det är klart alltså. Man skulle haft egen övervakning över området då, säger Joakim Paasikivi om händelsen. Sen är det alltid svårt att bli beskjuten med artilleri. Men enligt de uppgifter som finns så finns det ingenting som tyder på att ryssarna gjort det förväntade militära åtgärderna med spaning och förberedelse, utan de åkte runt där och tittade lite. Ja, helt planlöst, utan några idéer, bara liksom lalalala. Exakt alltså. Ja men det tror... slå på dem hur som helst. Ja, det tror nog Paasikin eller vad han nu heter på själv alltså. Ja, enligt den ukrainska armén var Rysslands mål att slå till mot staden Lyman i Donetsk då. Bilder som Ukrainas försvarsdepartement publicerar visar hur rester av pontonbron ligger i floden. På bilderna syns också förstörda stridsfordon och brodelar med hål i alltså. Och ja, med de bilderna som har lagts upp i det här så är det svårt att de ser att de pratar om någonting sånt överhuvudtaget, men det må ju vara så. Vi får väl se när någon identifierar de bilderna, var någon kommer. Ja, Paasikivi tycker i alla fall att det här visar att det visar på den ukrainska arméns förmåga att både med professionalism och med fantasi förbereda ett försvar. Man undersöker vad fienden har för möjligheter att avancera och hur man kan göra motåtgärder då.
Och ryska styrkor har ju fler tillfällen än på tombroar där broar har sprängts. Alltså enligt CNN har Ukraina vid minst tre tillfällen senaste veckan förstört dessa tillfälliga broar. Och ja, jag vet inte. CNN utvecklar det här med jättebra. CNN, alltså, man kan väl säga så. Det var ju de som hade anställt Bagdad Bob också. Ja. Det var ju liksom inte så mycket. Ja, det kriget var CNN-krig så ärligt. Ja, man har alltså en kompetent militär i Ukraina, officerare och soldater som kan se vad som är viktigt och vad som är farligt alltså. Och vad säger det här om den ryska förmågan? Och då svarar Paskiv att de över tid visat att den inte är så lysande. Man har ganska konsekvent visat att man är fast i en viss plan och inte är lika flexibel, säger han då. Jag vet inte vad vi ska säga. Det där är ju som sagt skrivet för att folk ska förstå nu. Att det här är ju rena nyset. Ja. För man kan väl säga så här, om man tror på det han säger själv. Men då har vi inte mycket till militär i det här landet eftersom han tydligen är lärare för då. Ja, det kan man säga så här. En bra kille representativ för en militär skola skulle man kunna säga. Det är väl ungefär kvaliteten. Så. Ja, det blir ju med viss automatik så här att de allra mest framgångsrika och bra militärerna, de hamnar givetvis på skolorna. Ja. Precis alltså. Så är det. Ja, en brooptik som heter duga här och någon tycker, någon Håkan Nilsson tycker så här alltså, är det ändå inte lite märkligt att Sverige ska behöva NATOs hjälp? Där ryssarna enligt alla medierapporter är värdelösa på både planering och krigföring, samt att deras krigsmoral är låg och deras utrustning endast hjälpligt hålls ihop med hjälp av tejp, lögner och reserv. Vi lägger till lögn. Tejp, lögner och reservdelar från gamla kylskåp. Nej men liksom, vad fan alltså. Ja, det är så jävla hjärndött den västerländska rapporteringen om det här så kallade kriget. Och fan, jag kan kalla det för krig alltså så. Men... Jag kan bara säga, tror du på det som skrivs om det i västerländsk media så vad fan, Gud hjälper dig. Ja, nej. Det och jag är inte alltså, religiös. Ja, det där är jättekonstigt alltså. Mm. Ja, nu är det så jävla hjärndött. Ja, vi kommer inte att angripas under NATO-ansökan har man då kommit fram till från det här eminenta gänget. Och det var ju då Wallmark med det här eminenta gänget med Linde och... Han har blockerat mig på Facebook, Wallmark. Det vet jag inte om han har gjort med mig faktiskt. Vi var i alla fall vänner för oss. Ja, alltså. Men sen så blev det lite tokigt där kanske. Ja, och att han är så dum som han spelar, det tror inte. Eller det vet jag att han inte är sådär. Så att det... Ja. Samtliga riksdagspartier, alltså Vänsterpartiet och Miljöpartiet undantagna då, är i alla fall helt eniga om rapportens innehåll som har kommit nu. Alltså alla åtta partier är överens om rapportens analysdel. Vi är överens om att Rysslands invasion av Ukraina är den mest omfattande militära aggressionen i Europa sedan andra världskriget i och för sig kanske. Hände det inte Balkan eller? Nej. Nej, okej. Okay. Fint. Precis. Det var, då vet jag det. NATO bombade ingenting där. Nej, det är bara jag som har fått för mig. Jag har följt några konspirationsteorier. Ja, och det så här säger alltså Ann Linde då. Och hur Ryssland skulle reagera vid en svensk NATO-ansökan har debatterats flitigt den senaste veckan. Experter som Svenska Dagbladet pratar med då nämner upptrappad krigsretorik, cyberattacker och mot kritisk infrastruktur och kränkningar av svenskt luftrum som möjliga konsekvenser. Och jag vet inte, den upptrappade krigsretoriken kommer ju alltså förmedlas i våra medier då naturligtvis. Och cyberattackerna ser ju inte vi vem det är som gör. Nej, det gör vi inte heller då. Mot kritisk infrastruktur, ja det vet ju inte vi då. Hur egentligen vem som ligger bakom de här sakerna i så fall. Och kränkningar av svenskt luftrum, ja det vet vi ju inte heller riktigt sådär alltså. De kommer bara göra saker som inte vi vet, alltså bara som kommer i medierna. Vad skulle vi göra utan dessa upplysande medier? Nej, jag vet inte vad skulle jag göra faktiskt. Famlat i blindo. Jag hade ingen aning om alltså. Famlat i blindo och följt Linde. Ja. Bedömningen är att vi inte kommer att utsättas för ett konventionellt militärt angrepp vid NATO-anslutning, säger
utrikesministern. De kommer inte slänga bomber på oss alltså. De börjar ju med ett diversionsskede. Alltså de börjar liksom... Ja, det är ju så, ungefär som man gör. Men då kommer vi ju liksom märka det, va? Förhoppningsvis. Ja, och sen kommer det någon form av förbekämpningsinsats där. Och då kommer det regna ner heavy metal from the sky. Ja, och då är det ju som han passikavien, vad heter det, kaviarkillen. Mm. Alltså, det är ju inte kul att vara utsatt för artilleri. Nej, det lär vi märka om vi blir det. Ja, det är svårt att missa om det händer. Ja, Så är det. Och sen kommer då den här boots on the ground-fasen då senare. Mm. När det är platt och fint. Däremot har man då inte, man har slagit fast alltså att ett väpnat angrepp mot Sverige inte kan uteslutas. Hur fan menar hon här liksom? Ja, hon menar väl att de tror inte på det, men de kan inte utesluta det. Mm. Alltså det står ju implicit här, alltså en NATO-ansökan, det innebär ju då på något vis att då är det förmodligen inget, då måste det vara Ryssland som är inblandat då alltså. Det är väl ingen som ger sig på Sverige ändå om man gör NATO-ansökan från NATO. Det är det ju inte. Svårt att tro. Det tror inte jag. Ja. Och skulle de vilja det så finns det ju lättare sätt. Då behöver de bara säga nej. Och sen har man då slagits fast att ett väpnat angrepp mot Sverige inte kan utla. Det måste ju vara liksom, de här måste ju ligga olika i fas alltså. Först kommer den här ansökan. Mm. Ja. Och sen kan det här möjliga angreppet komma då senare. Mm. Ja. På grund av ansökan? Ja, det kan man ju säga att det är då, faktiskt. Så om vi skulle ha ansöka? Ja, om vi skulle ha då... Ja, då kan det ju inte bli något angrepp sådär, alltså. Inte på grund av det, eller? Nej, men man kan ju tänka sig om engelsmännen och amerikanerna redan är här, till exempel. Mm. På grund av buller från rysk sida. Mm. Mm. Och sen kommer det fram en massa hittepågrejer som de här Ericsson-cheferna har varit med och håller på med. Mm. Det är så noga påpassat det där amerikanska justitiedepartementet så det verkar ju inte klokt. De till och med skickar åklagare för fyra mellanchefer på en mutar. Det måste betyda något roligt det där. Jag tycker det verkar väldigt klokt. Jag undrar om det finns den här, vad heter den, Al-Shabaab, tror jag den heter, den här milisen alltså. Al-Shabaab, men jag vet inte. Jo, men det var den som Hillary Clinton inte ville godkänna, va? På terrorlistan, hon ville ha. Okej, alla dessa jävla islamistiska terrorgrupper. Ja, men de är en sak gemensamt i alla fall, de har samma husse. Så är det. Ja. Men det gick, bedömningen är att ett svenskt NATO-medlemskap skulle höja tröskeln för militära konflikter och därmed ge en konfliktavhållande effekt i norra Europa. Genom ett medlemskap i NATO skulle Sverige inte bara stärka sin egen säkerhet utan också bidra till likasinnade grannländers säkerhet. Det där låter ju lite fluffigt faktiskt. Mm. Det var väl precis så det räckte blöver. Ja, Ann Linde är tydlig med att Sverige under ansökningsprocessen kan få säkerhetsförsäkringar från vissa NATO-länder. Kan få det, inte juridiskt bindande försvarsgarantier. Nej. Har inte NATO liksom utgett icke-skriftliga garantier till Ryssland? Ja. Att inte flytta österut? Ja. Så jag menar, kan man verkligen lita på NATO då om man inte ska... Nej, jag vet inte exakt. Nej, alltså, det verkar jävligt konstigt det där. Nej. Du, hade inte du någonting om det där? Nja. Eller var inte det någon... Jag är säker på att du hade inte med. Inte NATO som... Men var det kul lag med... Ja, jag har en artikel här faktiskt från... också då 1944 april. Det är Dagens Nyheter igen, den 16. Och den är lite halvlång, men jag kan ta och läsa den. För ja, det. Den är faktiskt lite speciell. Alltså. Ja. Konstigt det. Krig och kullager heter den. Jaha. Den svenska exporten har inte omfattat krigsmateriel i gängse mening. Jaha. Man har dock inte kunnat bortse från att i ett totalt krig allting är krigsförnödenheter i mer eller mindre bestämd grad. Och att särskilt några typiska svenska exportvaror har stor användbarhet i rustningsindustrin. En sådan vara är kullager som både i monteringsfärdigt skick och i form av specialstål eller maskindelar säljs till såväl Tyskland som de allierade. Under 1943 börjar denna export bli allt mer ömtålig. Var inte borstförhandlingar då eller? 43, det var. Ja, den hade dragit igång i alla fall. Det var föremål
för ingående förhandlingar från svensk sida, både med England, Amerika och Tyskland, med resultatet att den kullagerskontingent som Sverige medgav Tyskland i 1944 års handelsavtal var på förhand känd för de allierade, av dem lämnad utan invändning. För övrigt så minskades den svenska kullagerexporten till Tyskland för i år till ungefär hälften av vad den var 1943. Även då fyllde den svenska kullagerexporten blott en ringa del av den tyska rustningsindustrins behov. Nu håller du masken. Det blir bättre. Det mesta hämtade denna från det delvis svenskägda, men under kriget helt av Tyskland kontrollerade fabrikerna i Tyskland och i av detta ockuperade länder. Ja. Ja. Och billig arbetskraft också. Mm, vi kör vidare. Det hänger inte ihop med den statsoffentliga utredningen 99:20 riktigt. Ja, så att fråga. Men papperna blev förstörda så det gjorde. Ja. Så, förlåt. Ja. Vi går vidare. Mm. En hel del av dessa fabriker har bombats systematiskt. Därmed följer ovillkorligen att den återstående svenska exporten får förhållandevis större betydelse. Men det är ingalunda sagt att vare sig bombningen eller eventuell minskning av tillförseln från Sverige får omedelbart inflytande på den tyska krigspotentialen. Att de ens kunde skriva så. Men ja, de fortsätter så här. En förhandling med Tyskland om kullagerexportens minskning eller upphörande framkallar i och för sig inga andra risker än grannskapet till Tyskland och dess ockupationsländer hela tiden inneburit och alltjämt innebär. En sådan förhandling behöver inte riva upp handelsavtalet i dess helhet och berör exempelvis inte kolimporten. Ty den har, som i någon tidning påpekats, sitt direkta samband med den svenska malmexporten, eftersom användningen av svensk malm innebär så stor tysk kolbesparing vid järnframställningen att den överväger den kolmängd som säljs till Sverige. En annan sak är att krigsutvecklingen när som helst kan stoppa eller starkt minska järnmalmsskeppningarna. Då följer naturligtvis kolet med i samma proportion. Med principiellt hävdande av sin goda rätt bör Sverige sålunda kunna undersöka möjligheterna för en praktisk lösning som kommer förbi den inträdda svårigheterna. Neutrala jävla sketskallar. Ja, det är jävla konstigt i den där naturaleveranserna. Det fanns ju en naturaleveranskommitté. Ja, visst. Det fanns en ordförande som heter Marcus Laurentius Wallenberg, vill jag minnas, som skötte det där. Alltså. Okay. Undrar om de gick med vinst. Det kan man fråga sig. Det kan man fråga sig. Faktiskt. Ja, ja. Ja, Ann Linde har i alla fall talat lite grann i de här sammanhangen med när det gäller alla de här fina sakerna med samarbeten och så där. Hon pratar med USA, Storbritannien och Tyskland alltså. Just också. Tänka sig. Ja. Det verkar mycket det här på det verkar hänga ihop historiskt också det här. Jag vet inte. Den säkerhetspolitiska analysen hur som helst ger dock inga rekommendationer huruvida Sverige bör gå med i NATO eller inte. Och börjar man inte få den här feelingen för liksom att det verkar jävligt riggat det här hela spelet alltså. Ja. Börja få? Ja. Okej. Okay. Ja. Ja, jag har nog passerat det stadiet. Ja, redan i onsdags kunde SvD avslöja delar av den säkerhetspolitiska analysen som läckte då alltså. Ja, en slutsats är att det inte är ett realistiskt alternativ att utveckla bilaterala försvarsallianser med ömsesidiga försvarsgarantier utanför befintliga europeiska och euroatlantiska strukturer. Och ja, men då har vi Hultqvist ändå rest runt där, va? Han har rest. Det är konstigt, han har gjort det på något vis. Så alltså. Är det ju. Och han är inte bara res, han har till och med talat om att vi har skrivit lite avtal med engelsmän till exempel. Under hela processen har många tunga politiska företrädare i både Sverige och Finland slagit fast att det är av stor vikt att länderna går hand i hand om vad de väljer. Och oavsett vad de väljer att göra alltså, så är det här är tydligen viktigt att gå hand i hand just alltså. Oavsett vad man verkar gör. Alltså. Det verkar hänga ihop på något vis. Det är något som tenderar att ställa till elände om man inte gör det då alltså. Mm. Ja, jag vet inte, men där har vi läst om då när det gäller
till exempel ja, Sovjetunionens krav på Finland, vill jag minnas, va? Mm. Var det inte så? Hade inte det med någonting att göra i det här? Ja, vi har ju faktiskt en grej här från återigen då 44 april, 23 april. Fan, Dagens Nyheter, har vi det? Igen. Ja. Jag har faktiskt en artikel här, jag tänker jag kan läsa lite grann. Så här. Då skrev de så här: Rysslands villkor. Moskvaradion uppläste på lördagskvällen en deklaration om de finsk-ryska fredsförhandlingarna, vilken idag avgivits i Moskva av ställföreträdande ryska utrikeskommissarien Vysinski, med reservation för uttal. Han förklarade att det finska svaret av den 8 mars betraktas som otillfredsställande och att de ryska villkor som överlämnats till den finske presidenten Paasikivi, hette han? Mm, han gjorde det. Vad konstigt är det? Ja, jag känner igen det namnet. Ja, jag vet inte. Jag läser vidare. Överlämnas då till den finske presidenten. Det är inte planerat här. Paasikivi representerade minimikrav. En finsk delegation begav sig därefter till Moskva och konfererade med utrikeskommissarie Molotov den 27-28 mars. Till delegationen överlämnades följande villkor. 1. Brytning med Tyskland samt internering av de tyska arméerna och krigsfartygen och deras fördrivning före slutet av april månad. De fick en vecka på sig alltså. Det är den 23 april skrivs det. Ett återupprättande av det finsk-ryska föredraget av år 1940 och tillbakadragande i etapper under april av de finska trupperna till 1940 års gräns. Omedelbar repatriering av ryska och allierade fångar och civila internerade, vilken åtgärd skulle vara ömsesidig. 4. Demobilisering av hälften av den finska armén under loppet av maj månad, varjämte hela den finska armén skulle placeras på fredsfot under loppet av juni och juli månader. Denna punkt måste inryckas i fördraget, ty den måste formuleras i en separat finsk-rysk överenskommelse som ska undertecknas samtidigt med fredsfördraget eller vapenstilleståndsöverenskommelse. 5. Och det är bara 7 punkter så. Ersättningen för den skada som Finland förorsakat Sovjetunionen genom fientligheterna och genom ockuperingen av sovjetryskt territorium i form av belopp uppgående till 600 miljoner amerikanska dollar att betalas inom 5 år i varor, papper, cellulosa, sjögående fartyg och flodfartyg samt maskiner. 6. Återlämnande av Petsamo till Ryssland. 7. Och sist då. Om dessa 6 villkor godtas skall Sovjetregeringen utan kompensation avstå från sitt krav på Hangö. Den 19 april informerade finska regeringen Sovjetregeringen via Sverige. Va? Ja, det står så. Jaha, det var för vi är neutrala kanske. Det var nog så. Den 19 april informerade finska regeringen Sovjetregeringen via Sverige om att den, samtidigt som den önskade få till stånd fred med Ryssland, icke kunde acceptera dessa villkor. I sitt svar förklarade Sovjetregeringen: för närvarande har Finland ingen oavhängighet och det är nu fråga om att återställa Finlands oavhängighet genom att fördriva tyskarna. Finska regeringen är icke herre i sitt eget hus. Enligt en engelsk radioutsändning förklarade utrikesminister kommissarie Vysinski att ryska regeringen i sitt svar till Finland framhållit att finska regeringen icke kunde begära andra villkor än de ovan angivna. Ja, vad konstigt är det. Ja. Det verkar som något går igen. Ja, och igår var Finlands president Sauli Niinistö och statsminister Sanna Marin här alltså. Och klargjorde att Finland bör ansluta sig till försvarsalliansen. Så är det. Ja. Ett medlemskap i NATO skulle stärka Finlands säkerhet. Som medlem i NATO skulle Finland stärka hela försvarsalliansen. Det låter lite grann som Sverige där, va? Som hon sa. Ja, precis alltså. Och Finland måste utan dröjsmål ansöka om medlemskap i NATO, skrev de tillsammans i ett pressmeddelande. Och nu på söndag i övermorgon alltså, så fattar då Socialdemokraterna sitt beslut angående ett svenskt NATO-medlemskap. Mm. Det verkar lite grann som det här hänger ihop bakåt. Det som det hänger ihop. Och sen också en sak kan man säga då, alltså med alla, du som inte gjort det än, ta och titta på NATO-stjärnan och förklara för mig att du inte ser ett hakkors sådär.
Det är inte svårt att se det där. Och sen dessutom, ja, en av de första ledarna för NATO, var kom han ifrån? Nazi-Tyskland. Ja. Jag kommer inte ihåg vad han hette nu, så, men jag kan kolla upp det. Ja, den där, just det. Ja, ja. Och sen har du ju Gelen då på allt detta också, för säkerhets skull. Ja, ja. Ja. Och sen det här jävla schackrandet med nassarna hit och dit. Alltså. Ja, ja. Ja. Och det här med Hitlermyten. Ja, Hitlermyten, ja, paperclip och allt det här. Ja, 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 det verkar lite konstigt alltså. Och så har vi Hitler och Mannerheim. Mm, det har vi. Ja. Så har vi Gertrud Wallenberg, eller Gertrud Kalle Wallenberg där. Mm. Ja. Vänsterknäcket till, eller vänster och vänster. Ja, vänster, men, nej, men knäcket. Knäcket i vårt fall då, till Mannerheim. Alltså. Det sega knäcket. Ja. Ja, det verkar ju helt otroligt det här alltså. Ja. Det gör det faktiskt. Ja. Ja, det går ju en massa skrönor om att nu ska man lämna över all, ja, all politisk makt här i världen till WHO. Ja, ja, ja. Och Tedros och sådär. Ja, och bara för att kunna genomföra någon sån här agenda. Tjosan, tjosan. Ja, jag kan dunsan där istället. Ja, dunsan. Dunsan där istället. Ja. Jo, nej, men det är ju så. Det är ju lite som jag sa igår också. Så där, alltså det... Det finns massa människor som faktiskt behöver förstå att det finns sådana här Agenda 2030 och World Economic Forum. Så jag menar, innan de förstår att de finns, så kan de inte ens förstå att det finns de som motverkar dem också. Nej, nej. Så är det ju. Precis. Det är en liten handledare på vägen sådär. Sen är meningen att man ska förstå att de här strukturerna då i WHO eller Bilderberg Trilaterala förbundet eller... Ja, FN till och med, ja, alltså, alla Council of Foreign Relations och såna här grejer, alltså CFR-erna. Alltså det är implementeringsorganisationer, alltså där smider man den politik som respektive land ska gå på, för det här ska kugga ihop sen då. Det handlar ju om att då skapa parallella perspektiv, och sen kan man ta synergieffekterna, och det handlar ju om vilseledning i det fallet, inte folkbildning. Och nu, det här folkbildningsprojektet går ju alltså ut på att exponera det här hela tiden. Folk måste se, folk måste förstå, folk måste uppleva i förhållande till en bättre förståelse än vad som har varit. Aha. Inte bara liksom sitta och vara glada för att... Man kan kolla på Mell och äta chips. Nej, precis. Alltså, lite bättre än så för allt var. Mm. Jaha, och ja... Vad ska man säga? Men det är ju NATO, Sverige och Finland igen. Det går det, runt, det är ju runt, hela runt, tiden. Runt, alltså, liksom. Ja. Och det får vi leva med ett tag nu. Då. Det är ju en process som ska spelas ut. Ja, liksom, så. Precis alltså. Ja. Och det är då risk då i Global Times då, som är en kinesisk tidning då, att den här nordliga expansionen med Sverige och Finland då riskerar att göra då Europa till en ny kruttunna då. Och visst, alltså inom kulissen så är det ju så. Så är det ju så. Alltså, visst, och det kanske är meningen att det måste vara så. Mm. Nu. Det är som faktiskt så. Det måste spelas upp. Nu ska det skrämmas. Nu ska det krigsskrämmas. Och ingen kan ju säga då liksom att chefen för NATO, det blir ju den amerikanska presidenten, eftersom de betalar allting. Så är det ju bara så liksom. Ja. Och om det då visar sig att någon jävla har varit och fingrat på deras inre angelägenheter och så in i helvete, typ som deras konstitution eller sådär, var det lagt sig i en massa valfusk och sådana skit alltså. För nu visar det sig ju här med uppenbar tydlighet alltså att Demokratiska partiet har ju haft fingrarna i en massa saker här. Och vänta här nu, var inte den här killen Lundin, gav inte han någon spänn till de där? Ett par spänn har för mig i alla fall. Han gjorde det. Det var några stycken som gav till Hillary Clinton Foundation och sådär. Postkodlotteriet och sådär. Och jag vet inte fan, alltså, om de där håller på och micklat, ja, det kan man ju säga så här, då är de i alla fall på fel sida om staketet initialt. Va? Sen vad den straffrättsliga påföljden blir för sådana här små tilltag. Ja. Det vill man ju bara, då krävs det ju att det inte finns en massa teknisk bevisning för att man faktiskt vet om vad de här håller på med. Alltså. Mm. Det vore ju förargligt. Det vore väldigt förargligt. Då skulle man nog ha sagt till kanske, men det gjorde man inte. Av någon anledning. Nej, vad fult. Det skulle ha slagits larm från svenska medier och såna grejer naturligtvis. Kan man ju tycka. Ja, ja, det kan man ju tycka. Det kan man, det kan man. Ja. Nej, jag vet inte. Ja, som sagt, det är som det är alltså här. Ja. Jaha, och nu har 187 800 personer isolerat sig i Nordkorea då. Med feber då tydligen. Och han verkar väl ha liksom... Ja,
handfast grepp på situationen helt enkelt, skulle jag säga. Ja, och, kör lite Kina-stug nästan liksom. Ja, precis alltså. Det kan ju vara bra att tänka på. Ja, ja, ja. Siemens tänker lägga ner i Ryssland. Det, det är väl det de här liksom, neutrala länderna och så som har tagit det på ett annat sätt alltså. De har infiltrerat och korrumperat genom företagen då, som i sin tur har då gett sig på statsförvaltningar och annat i där oskickens tid eller vad vi ska kalla det. Ungefär det som amerikanska justitiedepartementet vill titta på rättegången till. Litar de inte på rättegången här? Eller finns det någon annan anledning tror du? Jag vet inte. Nej, men nu har ju i alla fall, så svåra nu har ju Siemens frågor, då, alltså ABB Siemens och sådär, har ju då ja, de har beslutat sig att sluta i Ryssland då, sluta, alltså, efter 170 blyga år. Alltså. Jag hittade faktiskt en länk på dem och jag lade in en kommentar där. Siemens historia liksom i Ryssland. Ja. Hyfsat lång, så men den är värd att kika in. Ja, det kan vara bra. Ja. Jaha, och 3 av 4 säger nej till NATO alltså i Österrike. I Österrike fortfarande där. Och ja, det är väl jävligt speciellt alltså. Kan man säga. Du verkar komma tillbaka till den här jävla vinkongressen hela tiden. Ja. Ja. Tänka så här. Ja. Jag menar, Wien, det ligger Österrike och gamla Adolf, han kom från Österrike. Du, en annan konstig grej det här. Med engelsmännen, de håller på att försöka dammsuga upp alltså gamla sovjetvapen som är på driven liksom. Ja, jag läste det. Betalar överpriser för de där och grejer för att få händerna för att kunna ge dem till Ukraina. Mm. Ja, det är dyra vapen där de ryssarna snor dem dessutom. Ja. Mm. Kan det vara så att det här är satt i system när vi, från Sovjetmakten och beväpnar varenda jävla liten milis på planeten, tror du? Med gamla sovjetvapen. Det vore lömst gjort av dem. Kan det vara på det här viset att Ukraina har varit ett slags nav i den hanteringen? Och att de här penningtvättsbankerna är en bra bit av det. Jag har svårt att se att det kan vara på något annat sätt faktiskt. Ja, ja faktiskt. Det kan man det säga. Det måste jag erkänna. Precis. Men Ukraina är bedrövligt centralt för den djupa staten alltså. Det, ja, det är det. Så är det. Där är det liksom en operativ planeringsdel då. Man kan säga att den mer strategiska planeringsdelen sitter lite längre. Ja, ja men så. Ja, visst. Mm. Ja. Och det verkar som att de bedriver nedrustning både här och här. Ja, ja. Och det är fan, det är jag har inget bra emot. Ja, nej, precis, det alltså. Jag är nedrustning. Brittiska försvarstjänstemän och diplomater försöker aktivt skaffa gamla sovjettillverkade och rysktillverkade vapen över hela världen för att kanalisera dem här till Ukraina, säger då försvarsminister Ben Wallace. Låter inte det precis som att han är liksom... Alltså, Ben Wallace låter så det förvånar mig att han får fram ett ord överhuvudtaget. Han måste ha stackel som har skurit igenom luftstrupen bara snart. Ja. Det är han, ja, ja, ja. Vad den stora har gjort, delar men... av försvarsministeriet och försvarsattachéerna runt om i världen har letats av Wallace till reportrar i Washington på onsdagen. Alltså. Ryska tjänstemän försöker göra detsamma, hävdar ministern, och insistera på att Moskva har fått slut på sitt krigslager. Ja, Ibland har vi stött på ryssarna som förresten letat i vissa länder och letat efter en del av deras förråd för att de tar snabbt slut, hävdar han. Ja, det alltså, det, alltså min fråga för idag, det blir så här, hur länge kan du fortsätta föra krig när du måste bygga vapen och vitvaror? Ja, jag vet inte. Det kan inte vara långt kvar nu då. Nej, en kylkompressor nu. Ja. Men det är klart, har de gott någon tejp så? Ja, ja, det är klart. Alltså. Ja. Ah, stackars jävla människor som tror ja, på det. Ja, sovjettillverkade vapen är det bästa valet för att stödja Kiev i kampen mot Moskva. Med tanke på att de ukrainska styrkorna är bekanta med sån hårdvara. Ja, vad ska vi säga? Sverige är fantastiskt. Ja men det säger vi. Sverige är fantastiskt. Lite så. England också, men ja, ja, Storbritannien. Ja. Jaha. Och ja, Ryssland förbereds alltså för att stänga av gasledningarna till Finland. Men det var inte det oschysst. På fredag, idag ju. Men gud vad oschysst alltså. Ja. Fan, det där är fan inte snällt. Ja men vad fan, om Finland sanktionerar sådär, då måste ju... Ja men de sanktionerar inte, eller det kanske jag också, men de går ju med i NATO. Ja, jag vet inte. Konstigt det där. Ryssarna verkar lite känsliga över det där. Ja, verkar... Ja. Kränkta. Ja men lite så. Ja.
Det är nog mycket regnbågar och sånt där borta. Ja. Det vart inte så där riktigt med det här 40 miljarder dollar. Miljarder dollar. Ja, precis. Rand Paul. Han satte sig på tvären. Ja, han ville ha någon kommission som övervakar vad de här pengarna tog vägen och spenderade. Det kan man inte klaga på. Nej, men alltså, han stod i vägen för den här omröstningen. Ja. Alltså, och han ville ju ha någon form av så att säga, löpande revision av den här verksamheten. Han misstänkte kanske att de där skulle få fötter och dra iväg. Han verkar ha sådana här, vad ska vi säga, tillitsproblem. Ja, precis. Kan man väl säga. Nej, men alltså, ärligt talar jag med det. Om du ska bränna av 40 miljarder dollar liksom. Nu kan du väl inte komma och klaga på någon så här att jag gärna har lite redovisning på det här. Han vill ha en särskild generalinspektör för att övervaka hur det massiva hjälppaketet spenderades. Ja, jag tycker det är så jävla dumt ut om man är emot det. Och det vägrade Chuck Schumer. Chuck Schumer av alla också. Ja. Denna altruistiska hjälte. Ja, faktiskt. Jag är lite förvånad där. Ja, nu blev jag förvånad. Han som är så bra. Och Adam Schiff, han sitter ju i det här lite grann också, verkar så. Vad tråkigt. Ja. Oerhört trist faktiskt. Ja, det kan man ju säga. Faktiskt. Och jag vet inte om man ska säga något där med poliser och promille. Nej, egentligen inte. Ja, men det är ju bara tragiskt. Men jag med en snubbe som är ute och kör bil med 2,2 promille. Det spelar ingen roll om man är polis eller inte. Det är ju tragiskt det där. Men det är klart, det gör ju ingenting bättre att han är polis naturligtvis. Men jag med, det är ju en människa som behöver hjälp. Ja. Och naturligtvis är han kanske inte helt lämplig som polis då, om man tycker det är en bra idé ut och köra bil med 2,2 promille. Nu verkar det vara som att en sheriff i Arizona har tagit tag i de här 2000 mulorna. Ja, han var inte så defaitistisk den gubben helt enkelt. Utan han tänkte, vi får nog fan göra något åt det här. Ja. Istället för att bara lägga sig ner och suga på tummen. Och kudos. Ja. Perfekt. Mina välgångsönskningar. Verkligen. Och jag tror faktiskt det här kommer att gå bra. Ja. Och jag vet inte, Vladimir Putin, han är inne på att väst är helt enkelt beredd att offra resten av världen för sin globala dominans. Ja, alltså. Jag säger inte emot han liksom. Så, va? Det. Och igen, som sa innan, och det är ju samma om igen, snävare. Liksom. Och igen, som sagt, jag kan inte säga emot Putin på faktisk grund. Jag måste hålla med i det han säger, alltså. Jag delar hans bild. Aha. I stor omfattning. Ja, sen händer något väldigt märkligt här, så det. Faktiskt. Det gjorde det faktiskt, ja. Det var fan lite intressant. Bara. Erdogan åkte till MSB. Eller MBS heter han. MBS, ja. Mohammed bin Salman. Ja, precis. Alltså. Ja, det där är ju lite speciellt. Och vi har ju under ganska lång tid propagerat för att MBS kan eventuellt vara liksom lite insyltad i det här med att saker och ting är i säck innan det kommer i påse. Alltså, och Erdogan har vi sagt rätt länge också. Och nu visar det sig att de här avskyr varandra normalt sett. Då. I kulissen. Ja, ni vet jag menar sådär. Alltså. Men nu har det tydligen blivit något konstigt i alla fall. För nu har kärlek, vårkänslan börjat uppstå här. Alltså. Förra veckan såg en lite upphetsad Erdogan komma ner i Riyadh med hopp om att rätta till den försvagade relationen som Ankara hade med Saudiarabien. Erdogans skärmoffensiv mot Saudi skapade rubriker, men det flutnas blåmärke har ändå inte försvunnit från en person, i synnerhet kronprinsen MBS alltså. Mohammed bin Salman. Ankaras roll i att dra Saudi till den globala scenen i efterdyningarna av mordet på Khashoggi var giftet som slet isär de två Mellanösternstormakterna så länge. Och det där är ju liksom, den största krigsmakten är ju Turkiet, den största religiösa makten är ju Saudi då, som sitter på Mecca och Medina och det här. Och dessutom har den här sunnisekteristiska extremismen som de styr över då. Och naturligtvis ska man inte glömma, både då MBS och Erdogan är ju oerhört religiösa människor. Starkt troende. Ja, precis. Naturligtvis. Ja. Exakt alltså. Ja. Även om Erdogan vill begrava det förflutna med en ny vänskaplig relation kommer inte en inte så naiv MBS säkerligen att hålla i minnet vad som hände från svunna tider. Och det kan man ju säga så att det här
den här analysen som är här då i den här, den blir ju liksom vad den blir då, om man fattar att det där är ju liksom goddag yxskaft, och de här är båda två med i matchen på vad det här egentligen handlar om. Alltså. Och, men vad det här landar i då, det är ju att Erdogan då sparkar ut media från Turkiet som är kopplat då till muslimska brödraskapet. Muslimska brödraskapet. Det är sunnisekteristisk extremism. Ja, de drog alltså igång i Egypten då efter andra världskriget. Mm. Ja, vet du vem som såg till att det kom igång? Det är en gammal favorit det där. Richard Gehlen. Reinhard Gehlen. Det var inte han. Han var inblandad så, men det var inte han direkt som byggde upp det. Men han plockade ut de människorna som såg till att bygga upp det. Ja, men då är vi väl så att säga. Ja, det har vi kopplat ihop till snyggt. Ja. Sen vidare därifrån så visar sig tydligen att även Libyen då. Mm. Det gick, Gaddafi tog hjälp av Egypten för att bygga upp sin underrättelsetjänst tydligen också. Jaha. Så det är ju liksom... Ah, ja. Mm. Det var som det var. Ja, det var som det var. Han sa ju att Schweiz var inget land. Mm, det sa han. Det var en gangsterliga. Mm. Och jag sänkte emot han. Nej. Det var neutralt ju. Neutral gangsterliga. Mm. Verkar ju som sagt som man satt det där i system lite grann. Mm. Ja. Men så här igen, det går till bara muslimska brödraskapen. Rätt in i nazismen, andra världskriget. Ja. Nej, men vad fan, vad oväntat. Ja. Så det är att fördjupa sig allt för mycket i när man så att säga inte tar tag i de frågorna, hur de ser ut i grunden. Mm. Och lite grann så vi ägnar oss åt en högläsning ur gamla böcker nu så där, för att se vad faktiskt medierna förmedlade för någonting. Mm. Och då kan vi ju se att det är väsensskild förskjutning alltså. Det går inte ens ihop längre. Nej. Den historien som var då. Och vill de göra gällande då på något vis att det var inte så, utan i efterhand de har konstaterat att det var på ett annat sätt, eller... Vad är det vi ser liksom? Ja, alltså det är upp till dem att förklara dem. Ja. Det här är ju som sagt lite speciellt just nu alltså. Mm. Men Erdogan och MBS, ja så att säga, de kommunicerar i en väldigt stor utsträckning vill jag påstå. Det utöver gör de vad det här. Då, ja. Så är det. Det är bara så liksom. Mm. Och jag glömmer aldrig, det är inte de bästa små filmklipp jag vet i stort sett, det är ta med fan MBS och Putin gör en high five. Det är klockrent. Sådär alltså. Jaha, och Rysslands svar då till Finland blev ju det här då på den här planen om ansökning. Och Finlands anslutning till NATO kommer orsaka allvarlig skada för Ryssland och Finlands bilaterala förbindelser som har upprätthållit stabilitet och säkerhet i norra Europa. Ryssland tvingas vidta både militärtekniska och andra motåtgärder för att stoppa hoten mot sin nationella säkerhet i det här avseendet. Att gå med i NATO strider direkt mot Finlands internationella rättsliga förpliktelser, dels 1947 års fredsavtal i Paris som förpliktar parterna att inte gå med eller delta i koalitionen mot någon av parterna, och 1992 års Ryssland-Finlands grannskapsavtal som avstår från den andra partens territoriella integritet eller använda eller hota att använda deras territorium för en väpnad attack mot en annan part. Men med tanke på det kollektiva västerländska nuvarande likgiltigheten för internationell rätt har ett sådant beteende blivit normalt. Vi kommer att svara därefter. Mm. Och det är väl ungefär det här som behövs nu. Ja, absolut. Så det ska flaggas upp. Och då är vi ju inne på liksom hur mycket ska den här då kulissen spelas upp. Hur mycket ska vi ska ju ställas inför hotet om ett förestående då, atomkrig sannolikt då, va? Och som sagt, det kan säkert bli en laddning över Östersjön. Det är inte omöjligt. I enlighet med Cornucopia-romanerna liksom. Mm. Sådär. Och det är alltså, nu måste folk fatta det här någon gång. Det går ju liksom inte att bara tro att man ska höja snuspriset, alkoholpriset och dieselpriset liksom. Det hjälper ju inte. De vill inte förstå människor alltså. Det måste svida nu lite här. Vi kan inte ha massa människor som lallar runt och klarar av att tänka max fram till helgen liksom. Ja. Det... Och i helgen väntas både Sverige, i helgen väntas både Sverige och Finland lämna det här slutgiltiga beskedet. Det här kommer ju, vi snackar nutid alltså. Vi snackar väldigt nutid. Det är helg nu. Ja, precis alltså. Det blir inte mer. Ja.
Ja, nu än så. Ja, krigsretoriken trappas upp. Alltså, om Sverige och Finland lämnar in en NATO-ansökan kommer vi snabbt att möta reaktioner från Ryssland. Det konstaterar Gunilla Herolf, seniorforskare på Utrikespolitiska institutet. Tänk, det kunde jag räkna ut utan henne. Det är helt uppenbart att de kommer säga att vi har destabiliserat läget och inte längre ett fredssträvande land. Alltså. Är det inte helt uppenbart att vi har gjort det då? Ja, vi har väl alltid destabiliserat alla ja, läger. Ja, visst, fine, så liksom. Men vem kan säga att det är stabiliserande men tillstymmes intellektuell hederlighet kvar att vi går med i NATO? Det vi kan alla svenskar säga. Ja, men jag sa med intellektuell hederlighet. Ja, det är klart, det är ingen svensk grej. Nej, då räknar jag. Det är fan det ingen paradgrej. Precis alltså. Helt makalust. Ja. Ryssland har redan gjort flera uttalanden riktade mot Sverige och Finland och där de bland annat har hotat med militärtekniska åtgärder om det inte kan vara tal om en kärnvapenfri zon för Östersjön och länderna om länderna går med i NATO. Kan man verkligen inte ha en sån då? Och det kanske är så dags att skrota atomvapnet också. Ja, tack. Det kanske är dags att skrota en hel jävla massa saker. Det är dags att skrota en jävla massa dåliga gamla tankestrukturer. Ja, ja, och en och annan organisationsstruktur också. Definitivt, det går bara för orten. För de strukturerna finns inte utan tankestrukturer. Så det är helt jävla givet. Jaha, något vi kan vänta oss att se påverkanskampanjer, desinformation och cyberattacker mot kritisk infrastruktur som sagt. Och det här är ju... Ja, det kan vi vänta oss, men vi kanske inte kan vänta oss att de kommer från Ryssland, va? Nej, det kanske vi inte ska, nej. Man kanske det, verkar, lite... det är ju hela tiden här, alltså, att antingen finns ju den djupa staten och så finns ja, det är ju det du antingen hamnar. Är den djupa staten någonting som är kopplat till globala företag och så visst. Är det ju inte det. Ja. Det är de här liksom jättegrundläggande grejerna som faktiskt inte folk vill ha någon sån här kontakt med på något vis. Nej, alltså människor som liksom inte ens som inte har någon uppfattning om att det finns en djupstat. Alltså, det går inte ens att prata med sådana människor. Nej, men de blir lite roliga i alla fall nu. Vi såg den roliga filmen igår. Ja, jävlar. Jag garvade, alltså, jag fick ont i magen i många gånger. Alltså, det här var fan kul. Alltså. Ja. Vi såg den filmen som är... Vad fan hette han då? Något där tysk... Jag kommer inte ihåg vad han hette. Ja. Men jämte honom satt den stora giganten Fritjof. Ja, men där gjorde fan Fritjof bra. Alltså, ska man, det bästa jag har sett honom. Ja, fan vad jävla bra. Alltså. Han såg inte helt entusiastisk ut hela tiden. Han var väl någon slags av läkare, någon slag av läkare. Fast inte så vanlig läkare, utan hokuspoksläkare. Okay. Och han fick frågan där om... Ja, Nisara och... Gesara och Nisara. Ja, förstår du det? Nisara och Gesara. Ja, och det visste han inte vad det var. Nej, han började babbla om han trodde det var virus och covid-grejer och sånt. Gick på som fan. Denna, typ. Ja, han hade ingen aning om det där, så det visste han inte alls. Alltså. Och då fick han en fråga om 5D, alltså. Den dimensionsenergi. Det högg han också som en kobra. 5G, och sa han, och började prata liksom. Nej, sa hon som ställde frågan. Dimensionen. Ja, och Fredrik, han hade ett minspel där som var fan, det var hur bra som helst. Ja, det var man såg, att han helst inte hade velat vara där. Nej, han såg inte helt nöjd ut med att sitta där. Alltså, jag förstår han, absolut. Det där var ju roligt. Ja, det där var hysteriskt roligt emellanåt. Ja, det var bra spelat, Fredrik. Det måste jag ge dig. Ja, faktiskt, det var kul. Ja. Bra. Ja, vad ska vi säga? Det är ju liksom som det är nu här. Mm. Och så... Ja, jag vet inte vad vi ska säga om den där egentligen riktigt. Mm-hmm. Jag är inte säker på vad det är för något ens. Det här globala försörjningskedjan och det här energikriser och så här, livsmedelskris och monetär och finansiell kris är möjlig i vissa länder och så vidare. Ja, vad ska vi säga? Allt det här är ju som det är nu för att exponera. Ja, exakt. Så det här är alltså... jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt inom ramen för en amerikansk stingoperation. Alltså. Eftersom USA, då, det amerikanska justitiedepartementet, eller rättare sagt det amerikanska utrikesdepartementet och underrättelsetjänsterna har varit så att säga verkställande hand åt den djupa staten, som är alltså en global företeelse. Och den går alltså inte att motverka utan att det här koordineras länder emellan. Det går inte annars. Och det är fortfarande så att det är oerhört svårt för många människor att begripa liksom att
ja, det går liksom inte åt. Djupa staten är ju naturligtvis de som ger sig på USA då till exempel. Den djupa staten är Kina då. Mm. För då blir det ju Kina mot USA. De döljer sig i länder helt enkelt bakom länder. Ja, ja, och den här neutraliteten, den är ju liksom, den är ju klockren, för då är man ju jättesnäll och så är man ett världssamvete och då kan man ju tänka sig hur det ser ut i verkligheten. Ja, de har det är liksom 180 grader alltså. Mm. Och det här har ju vi fått, eller tvingats då som land, för att visa upp hur fredsälskande och så vi är. Då har vi varit tvungna att exportera vapen till Ukraina. Mm. Så att hela världen ska se de här jävla dumheterna. Mm. Och till och med slutanvändarintygen finns alltså publicerade på internet nu. Har ni sett det förr någon gång? Det är mitt första. Ja. Hur det kommer det sig tror ni? Ja, det är väldigt konstigt. Alltså. Ja. Och som sagt, vad beror allt det här på? Det måste ju döljas alltså. Systemet är skuldmättat och så vidare. Mm. Det är ju inte så där jättesvårt det här faktiskt. Nej, det är stort. Och sådär liksom komplext, det måste man säga, men det är inte så jävla komplicerat. Nej, egentligen. Och som sagt, det här med barnpornografi och hej och hå, det är ju vad det är nu i de här sammanhangen, när den här storleken av spel. Här kom det faktiskt en gammal, det har inte vi gjort det, det är någon annan som har gjort det, vi vet vem som har gjort det i och för sig. Med. Ja, det är... Så, och ja, Kriget mot kontanter, en dokumentär om banksystemet, där det är 15-16 någon gång. Mm. Och ja, men det är inte bara jag med i filmen då, utan det är Annika Winst med, massa sådana där. Alltså, jag har faktiskt inte sett den själv. Alltså, det är ju som hantverk betraktat, som filmen är pedagogiskt så bra, så där. Sen finns det kanske en del andra synpunkter. Man kan ju säga så här, det är ju lite möjligen frågande då till varför den här kommer just nu liksom. Varför blir den aktuell nu? Ja, precis. Vad är det? Ja, men är det bra så är det bra. Ja. Men det är därför jag delar den också. Mm-hmm. Så. Jaha, och så kan man ta reda på sin IQ-poäng då alltså. Med andra ord, nu vinner hos Marcus Oskar. Ja, precis. Alltså, kan man göra en IQ-mätning här. Ja. Mm, ja, det klarar de flesta av nu. Alltså, det är mycket desperation alltså så, som gäller nu. Ja. Ja. Och det är desperation som uttrycks. Ja, projiceras på någon alltså, annan. De bygger vapen av vitvarorna alltså. Ja, nej, det är bara nu, jag vet inte. Ja, men den här planeringen det... alltså, som man normalt sett håller sig med, alltså, med underhållslinjer och så. Jo, men du vet, ryssarna kan inte sånt. Det var därför de förlorade andra världskriget. Ja. Bland annat. Och ja, sådana grejer. Jag trodde de vann. Nej, inte. Det beror på en fråga. Jaha. Ja, men det är ju... Sen, jag vet inte, det verkar nej, men sen de, så osäkert allting idag. De har ju haft en hel del också liksom på östsidan där borta i Tjetjenien och alla de här Georgien och så. De hade lite grejs där borta igenom och det var religiösa extremister som kom in. Det var ISIS och den här. Ja, just det. Precis. Och allt det där. Men det har de lyckats klara av tydligen. Jag menar vad det gäller liksom Tjetjenien där, så Kadyrov, han är ju för evigt tacksam. Ja. Så jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. De måste ha förlorat mycket kapacitet mellan de händelserna och det är idag. Precis. Jag vet inte om det var Kadyrov som drog ner liksom nivån på allting för dem rent militärt. Ja, det kan det vara kanske. Man vet aldrig. Nej, man gör ju inte det. Mm. Jaha. Det finns en amerikansk journalist som heter Daniel Ellsberg där som är en gammal visselblåsare som är Pentagon Papers då och han jobbade för försvarshögkvarteret då och tog fram underlag för USAs kärnvapenpolicy och sen blev han visselblåsare och läckte bland annat papper om Vietnamkriget här och det här är ju skaffa sig goodwill precis, för någonting alltså, som ändå var på väg Och han tycker då att Sverige bör hålla sig utanför den här självmordspakten. Det tycker man inte i Aftonbladet riktigt då. Nej. När man skriver då så säkra vi NATO säkrar, med NATO säkrar vi det svenska folkhemmet. Det kan man nästan säga bland de mest imbecilla artiklar. Det är inte det smartaste jag någonsin har läst. Nej. Det är det inte. Och det är också snäll. Men okej då, vi säger så här. Vi går med i NATO och Ryssland vågar inte göra någonting. Då försvinner överskuldsättningen. Ja, det gör det. Det är första som gräset blir grönare och vågorna blir högre. Ja, och himlen blåare. Ja.
Det är så. Mm. Det är så faktiskt. Det finns ingen diskussion alltså. Och jag med det, alltså det... det kommer inte bli något valutafinansiellt haveri. Nej. Dessutom så kommer ryssarna att sluta vara såna jävla egoister och bara dela med sig av alla sina naturresurser. Ja, men utan precis, att begära alltså. Något med ja, denna. Alltså. De kommer bara, take it. Det är så. Ja, precis. Det är så. Jag väntar på en artikel som skriver ganska exakt det från Wolfgangs någon. Ja. Och Global Times, de är rätt inne på det där med den här expansionen norrut alltså. Och gör om det här till en krutdurk då. Mm. Och ja, det verkar nog vara något fel på röstmaskinerna nu igen. Alltså. Ja, jag vet inte. Det verkar, ja... Så att de kan ju skapa röstsedlar också nu helt plötsligt här. Vadå, är det väl praktiskt som fan ju? Ja, kan eller hur? Ja, det är ju jättepraktiskt alltså. Om man vill vinna val. Jag vet inte. Jag tycker de är dumma. Så ja, liksom, så de, jag tror bara de är sura för att de kom på själva att de skulle göra så. Det är vad jag tror. Ja, men nu verkar ju någon liten sheriff där i alla fall vilja göra jobbet. Och det blir ju jävligt pinsamt då. Det räcker ju faktiskt bara med en. Ja. Det behövs ju inte mer alltså. Det är ju så här redan jävligt pinsamt tycker jag och så mot andras vägnar, men ja, det är ju ganska menlöst att gå runt och tycka det är pinsamt åt andra. Ja. Jaha, pandemin är inte över, säger Carl Bild, den bildsköna. Med ett leende och ett lätt precis, hjärta alltså. Förmodar jag. Och dagens Global Covid Summit som då, ja, där världen var då potus. Jag antar att han menar... Han menar väl Biden. Ja, det tror jag han menar faktiskt. Ja, det var viktigt då för att mobilisera nödvändiga resurser då. Och ja, och Tedros är med på det här då. Alltså. Jag undrar för min del om jag var den enda som missade att det hölls ett sånt pandemimöte här nu. Igår då tydligen. Alltså jag hade ingen aning, för jag såg ju Bill Sjöne Kalles tweet här att det hade varit ett sånt, va? Man kan väl säga att den här pandemin verkar inte ha så mycket luft under vingarna. Nej, precis alltså. Och det kanske inte Carl Bildt heller har. Nej. Eftersom man är tvungen att springa med sånt. Ja, frågan är om man har vingar kvar. Alltså. Ja, det kan man väl inte kanske tänka sig att han har, nej. Det är nog så. Just precis, hyfsat jävla vingklippt helt enkelt. Ja, det är han ju. Och ja... Det verkar vara så att de här biolabben alltså... De vill inte riktigt försvinna. Släpparna, nej, vill de inte. Jag hade en sköning, en tro på min sida så, som var på de här biolabben. Ja, till slut. Han är görsvensk då. Så nej, det fanns ju inga först då. Men han går med, ja, men de finns ju, det har för tid, så, men det har ingenting med vapen att göra. Nej, Pentagon finansierar, men det har ingenting med vapen att göra. Fint. Det är... Ja. Det måste vara hopp. Plus tröstlös och står där. Nu ja. Ja. Vad ska man säga? Ja, sen är det ju de här små avarterna som dyker upp då när samhället kollapsar på det här viset. Ja, man konstaterar att fertilitetsläkarna har skaffat sig då 200 barn. Va? Det är de, så att säga. Tänka sig att de drog av sig själva och skickade iväg sin egen sperma. Ja. Det var ju helt jävla oväntat. Ja, verkligen alltså. Det är kalajs, helt enkelt. Jaha, jag har inga ord längre och sen läser kommentarer på FB-sidan så får jag inte luft ner i lungorna, tycker Reiner då. Och ja, vad ska vi säga? Ja, men jag håller med dig. Det är ju då tvingas, det är Marcus Oskarsson. Ja, det var ju han som... bygga vapen av vitvaror, jag vet inte. Nej, det var ju han som fäste uppmärksamheten på det här Oskarsinlägget. Jag gick in där och kika, alltså var ärligt så som att kommentarerna, det är då en del jag har ju fattat och det är lite spydiga då, men de flesta liksom, det är herre min gud. Var förvirrad. Om vi ska koppla tillbaka lite till den här lilla killen med mustaschen då, det här med vad vi har läst högt i böcker och sådär, och det här måste vårdas, det här projektet framgent, och man blir liksom, ja, det har de ju gjort nu. Det har de gjort. Här, liksom, ja. För, ja, men en Hitler-legend finns. Ja, precis. Alltså. Vem som tjänar på den har du frågat mer än en gång. Det har han gjort, ja. Och sen, men nu kommer jag börja krypa upp lite så här om, ja, vad ska man säga? Det är fantastiskt konstigt det där med Lise Meitner här och de där samarbetena med Tyskland som man har haft, och man fick ju Tyska Örnens Stora Kors och ja, en rad olika sådana här saker. Men det är en sak tyckte man jag missat totalt. Alltså, det var ju det att
tyskarna höll inte på med någon kärnvapenframställning, alltså på det viset. Det någon, för då hade ju en, hade det väl ändå varit så att då hade väl Wallenberg kanske haft någon insikt om det rimligtvis med all sin verksamhet där. Och Norsk Hydro och speciellt sin delaktighet i Norsk Hydro och Norsk Hydros roll med tungvattnet och tillverkningen i Ljungaverk och såna här grejer. Ja, med tanke på de gamla så traditionerna. Man måste ju ändå säga så här, men hur mycket insyltat var då familjen Wallenberg i framställningen av det tyska kärnvapnet? Man kan nog snarare ställa 100% kan man säga. Man kan nog snarare ställa hur mycket inblandad var Hitler i framställningen? Ja, det var han det... inte alls. Men... det är väl så det blir. Nej, liksom. Ungefär. Alltså. Så, Men det är, ja... Sorgligt eftersatt område det där faktiskt med tysk atombombsforskning. Ja, det blev ju lite speciellt faktiskt. Jaha, jakten på batterifabrik fortsätter. Kommunerna bildar gemensamt bolag. Vi räknar med 2000 jobb då i Calcutta då. Och hur dyra kan arbeten bli att skapa egentligen? Jag menar, om jag öppnar en firma... Kan jag ringa till en kommun då och säga liksom att kan ni fixa ett jobb här när jag har en firma? Kan ni pynta en kvarts miljon ena för ett jobb? Ja. Eller hur? Jag vet inte hur det till, funkar. Liksom, alltså. Och vem får de här? Det där med utbud och efterfrågan, är det någonting som spelar roll där? Alltså? Man kan tycka det. Ja, det är konstigt det där. Alltså. Det är jättekonstigt. Det är dumbodel igen. Vet jag en som är glad på det här. Alltså. Varför finns inte jobben redan då? Och varför är det som har hindrat? Varför måste du betala för att jobben ska komma dit? Ja, är det så att eftersom kommunen nu betalar ut 120 000 så har de tjänat 120 000 tidigare då på att det inte finns jobb? Eller vad fan menar de? Ja, så är det. Uppenbarligen har de inte haft den kostnaden innan i alla fall. Nej. Så måste det vara. Så nu är det värt en kostnad att få ett jobb för 120 000. Ja. Och det är klart 120 000. Hur mycket ska den här arbetstagaren då betala i skatt? Hur lång tid tar det innan han betalar tillbaka det liksom? Ja. Nej, jag menar hela... Vi raljerar och det är ju korkat. Men till sist, det är ju bara så här en sak. Systemet är skuldmättat. Ja. Färdighaft. Ja, så är det. Jaha, och hon skulle säkra freden i Östeuropa. Det var uppgiften Ann Linde gav sig själv när hon blev utrikesminister. Nu håller hon på att bli utrikesminister som bryter 200 år av alliansfrihet och tar Sverige in i NATO. Mm. Ja, det är ju den där jävla vinkongressen alltså. Ja, ja, det är ju konstigt som fan alltså. Ja. Ja, en del är tacksamma för de här gamla föreläsningarna. Ja, det kan jag förstå, för de är jävligt bra. Ja. Är de faktiskt? Ja, det kan vara lite bra faktiskt att konstatera. Ja. Det där vi konstaterar för då. Eller när... Det som jag sa, alltså, jag var ju på den där föreläsningen. Det var min andra föreläsning faktiskt. Mm. Och jag tyckte det var jävligt bra då. Jag tycker den är bättre idag, för jag förstår mer idag. Jag förstod att det var bra då. Nu så här 7-8 år senare förstår jag... Att den var ännu bättre än vad jag förstod, vad du förstod då. Ja, men så är det. Ja, men så är det. Det är ofta så. Ja, jag visst. Det kan innehålla fler meningar och den gjorde det. Ja, precis. Och det är därför det är bra om du tittar på de här grejerna. Ja, det gör ingenting. För alltså. Det kan vara så att någon har tänkt till innan, alltså, ibland. Mm. Och sen även om bara, alltså, det är så mycket information, så bara därför är det värt liksom, att lyssna en gång till också. Ja, det, så... ja. Ja. Amerikansk order på Carl Gustav kungen alltså. Vill de köpa kungen? Vill de köpa kungen? Jag trodde det var tvärtom att vi skulle betala om de tog han. Ja, lite grann så faktiskt. Jag trodde ju aldrig vi skulle få betalt för. 160 miljoner vill de ha för kungen, eller jag säga. Men, ja, okej. Nej. Vi är glada att USA ännu en gång väljer Carl Gustav. Leveranserna i denna beställning kommer att öka kundens effektivitet och taktiska flexibilitet, säger Görgen. Skulle det vara Jörgen Johansson kanske? Det är, chef för Saabs affärsområde Dynamics i en kommentar. Mm. Och det är väl lite mycket ord om. Det kommer ju i tiden sådär. Då ska vi visa då att vi säljer det här granatgeväret. Och de har inte ens tid att tillverka några granatgevär.
till svenskarna då. Nej, de måste ju tänka på sådär. Jag tycker liksom fan, alltså, jag kommer bli intresserad den dagen och säger liksom, nu säljer vi informationsbomben Norberg. Ja. Det, då tänker jag börja lyssna. Ja. Innan dess de håller på. Demokrater i USA samarbetar med läkemedelsföretag och stiftelser ledda av George Soros och Bill Gates. Ja, det är ju för att starta bioforskning i Ukraina och använda projektet för att generera ytterligare finansiering för val då, hävdar ryska militären på onsdagen i sin senaste biolab briefing. Det måste sägas att ideologerna för USAs militära biologiska forskning i Ukraina är ledare för det demokratiska partiet, säger generallöjtnant Igor Kirillov, chef för den ryska styrkan för strålskydd, kemiska och biologiskt skydd, och som rapporterades där av Russia Today. Enligt RT skapar den amerikanska regeringen ett sätt att finansiera den militära bioforskningen direkt från den federala budgeten, men använder också statliga garantier för att samla in pengar från de icke-statliga organisationer som kontrolleras av ledningen för det demokratiska partiet. Det här kommer ju visa sig då att, och det här demokratiska partiet har i sin tur då ägnats åt valfusk, och i det här finns då alltså en massa svenska givare då i det här. Och har man inte fattat för att de har kladdat ner sig ordentligt de här, och det kommer brännas något så in i satan, då får man fan rycka upp sig alltså. Ja, dessa organisationer inkluderar alltså Bill och Melinda Gates Foundation, och ja, i den mån folk inte har fattat det ännu, så har Bill Gates en liten plikt här i världen, och det är att betala licensavgifter, och kan ni räkna ut varför han är på Nasdaq och så vidare, och så vet ni vem egentligen som ligger bakom. Som sagt, ja, Clinton Foundation, George Soros Open Society, jag tror inte vi behöver ta George han behöver ingen närmare presentation Open här Society Global, där det har ni Daniel Sachs och Fanny Wallenberg och det här. Ja. Investeringsfonder, Rockefeller Foundation, Eco Health Alliance och Hunter Bidens Rosemont Seneca Partners, hävdar Kirill. Och det är liksom som ett fullt hus alltså. Ja, man får nästan intrycket av att det här har varit i säkert innan det kom i påse alltså. Var faktiskt fantastiskt. Ja, den ryska försvarsministern ministeriets Spox, eller talesman då, utnämnde också Pfizer, Moderna, Merck och Gilead som inblandade i det här systemet, använder det för att testa mediciner samtidigt som de kringgår internationella säkerhetsstandarder enligt RT då. I gengäld donerar Big Pharma till det demokratiska partiet, hävdade då Kirillov. Och då kan man säga så här, ni kan vara alldeles säkra på att det här finns dokumenterat. Ja. Överföringarna är så att säga, de är de som de är. Han säger inte så. Nej. Om inte han har dokument som styrker det han säger. Kommer, that's it, bara. Ja. Precis. Han är inte svensk. Och så tar vi in det här. Tyskland och Polen har också utfört bioforskning i Ukraina. I Tyskland pratar vi ju. Och att det skulle vara helt utan den här CRISPR, alltså, eller gensaxen. Det kan ni ju bara känna draget av. För det är vad de håller på med helt enkelt. Och inte bara USA alltså, utan ett antal av deras NATO-allierade genomför militärbiologiska projekt på Ukrainas territorium. Den tyska ledningen lanserar sitt internationella biosäkerhetsprogram oberoende av Washington redan 2013. Omkring 12 länder inklusive Ukraina involverade i programmet då. Ansträngningen involverar sådana ledande tyska vetenskapliga institutioner som Koch-institutet och Institute of Microbiology of German Armed Forces, säger Kirillov. Och de har ju gjort en rätt så genomgående undersökning av vad det här är för någonting. Så det finns inte så mycket kvar att be för egentligen. Ja. Gör det inte. Och det kommer inte bli kul för alla som sprungit runt nu med ukrainska flaggen när de förstår vad fan de har supportat. Liksom. Ja. Jävla dora. Ja, och som sagt, spridning av rabies och såna här grejer. Alltså, de här, vad ska man säga, de har ju betett sig som riktiga svin. Fast det är ju den djupa staten har alltid. Ja, alltså det är ju ingen är samma sak med den här. Det här påminner om vad Mengele gjorde. Det här påminner om vad japanerna höll på med i Manchuriet. Liksom. Ja. Det är same. Precis, alltså. Det är liksom bara nya tekniker, nya tider, nya namn. Ja. Annat. Men grund, exakt, det är alltså. Exakt samma, det är samma jävla struktur hela tiden, alltså, som ligger bakom den här skiten. Alltså. De håller på med evigheter. Alltså. Mm. Ja, USA spenderar mer än 224 miljoner dollar på biologiska program i Ukraina mellan 2005 och början på 22, säger chefen för Rysslands utredningskommitté Alexander Bastrykin till RT då.
Och jag vet inte, det är ju liksom som det är nu det här. I hög grad. Ja. Det har aldrig varit, det har alltid varit som det är, men det är som det är i ännu högre grad. Ja, nu. Det kan man säga alltså. Ja, och många andra länder har ju i sina organisationer och sina strukturer har de ett begrepp som heter ombudsman. Ja, ja, ja. Vad kan det komma ifrån, tror du? Det är ett utav de få... har de i Ryssland också, ja, och i USA. Ja. Det är ett av de få svenska ord faktiskt som liksom har spritt sig in i andra. Det och smörgåsbord. Vi har inte så jävla många ord från det här språket som liksom har tagits in i andra språk. Låneord då liksom. Nej. Men ombudsman är ett utav dem. Tänk alltså. Och nu kommer det bli bråk mellan Storbritannien och EU. Nej. Jo. Nej. Okej då. Det kommer inte. Nej. Nej. Det blir inte. Det skulle inte kunna bli det. Det måste bli det. Ja. Och det kommer ju centreras då runt Irland och. Ja. Till exempel. Det, ja, inte enbart det alltså så, men Irland är en stor del av det alltså. Och naturligtvis då, ja, Islam Time konstaterar att Ukrainas biokemiska ansträngningar har gjorts på barn då, med den här forskningen alltså. Som har varit barn och mentalt sjuka. Och så. Ja. Igen, det är inget nytt under solen. Det är lika vedervärdigt varje gång kanske, alltså, så alltså, men det, det är inget nytt på det sättet. Tyvärr. Ja. Det kan man ju säga. Så. Det kan man absolut säga. Jaha, och jag förlåter er aldrig, vi förlåter er aldrig, Margot Wallström alltså. Hon har en son. Hon har en son. Han blir toppchef på Saab. Han har högt flygande planer. Ja, men eller hur? Precis. Vad det verkar. Ja, exakt alltså. Ja. Ja. Och det är lite som man undrar, jag undrar hur många politiker det finns som har barn och vad de tar vägen och gör. Och ja, och så. Det är konstigt. Ja, ja. Och de här bröstmjölksersättningarna, undrar om det där är... Det är nog inte helt klanderfritt, nej. Nej, det verkar det är inte så det, inte. Det verkar inte som det, nej. Ja, men har man förstått liksom att de gör ju allt för att försvaga allmänheten så mycket som möjligt. Då vet man bara liksom att sånt där är... Ja, men alltså sen kommer den här ex-soldaten här. Det är lite speciell pryd alltså. Jag förstod det, ja, att det var ju... Det där är en ex-soldat alltså. Det där är en artikel som inte jag har förstått så mycket av, inte du hade förklarat lite faktiskt. Nej, ex-soldaten är han räddare som den svenska flaggan. Det där är ingen vilken jävla skitlass i ledet som helst om man säger som nej, så. Jag förstår att det inte är det. Nej, nej. Men det är inte så han det är en flaggman alltså. Ja, det är inte så han presenteras i artikeln direkt med ex-soldat. Nej, nej, nej. Han har varit försvarsattaché i Kina också. Det säger de inte. Nej. Han pratade om 200 års seg kola. Ja, han sa väl det, va? Ja. Han menar, nu känner jag ju honom privat alltså, sådär, och ja, rätt väl skulle man kunna säga till och med. Ja, och så alltså. Han blev sig inte mer amiral då. Han... Ja, jag har förstått det. Alltså, jag känner honom inte alls, aldrig hört namnet. Det... Jo då. Och det där är lite lustigt själva upplägget på det här, för den här är han har varit must också den här. Och han får man ju nästan säga är rätt så väl insatt i saker. Så till exempel då vet han ungefär vad Wienkongressen var för någonting. Det är faktiskt alldeles sant alltså. Ja, den slutsatsen drog jag alldeles själv faktiskt. Att han känner nog fan till. Han känner nog till Ericsson också faktiskt. Det vet jag att han gör det med telefonsystemen. Han har i alla fall varit på Must och så här. Vi har ju fler gemensamma bekanta i den svängen så där. Så jag någon gång har de säkert träffat på namnet Ericsson i alla fall. Jag visste en gång eller två kanske, jag vet inte. Men sådär. Eller rättare sagt, han känner ju den här som har gjort och byggt upp då försvarets telenät och de här grejerna. Nej, men det är ju som vanligt, ingen som känner något. Alltså, han är inte så dum sådär liksom. Man får nog säga när han säger det här med seg kola, va, så det är kanske ett uttalande som man kanske inte ska tolka som att han är överdrivet entusiastisk till Investors verksamhet, va? Som har kunnat bedrivas då i 200 år ganska så ostört skulle man kunna säga. Och det har egentligen aldrig spelat någon roll vad man har tyckt och tänkt från politisk håll och ännu mycket mindre från militärt håll skulle man väl kunna säga. Det kan man ju faktiskt säga, men nu är det kanske inte alltid läge att hålla på det där viset. Det är ju det, och man får ju så att säga laga efter läge helt enkelt i det där. Men svenska flaggan redan om man har fått sin tid. Och
ex-soldaten är alltså amiral då. Mm. Och inte, men då har man ju valt SVT och kalla han för ex-soldaten och inte ha en massa gradbeteckningar och skit med, va? Mm. Sådär, så det är ju lite sådär halv speciellt får man säga. Ja, det är en jävla... Det är som man förstår liksom att ja, de drar åt det hållet liksom. Det har de aldrig gjort, för de har ju alltid haft som, så att säga, metod, och att har man en amiral som säger det, då är det ju liksom en viss tyngd och pondus i det. Är ju så. Här flaggar man ner det här, något så ända in i helvete. Man kallar han för ex-soldaten, ja, liksom. Som har en svensk flagga bara på armen och rädda honom liksom. Ja. Ja. Det där är alltså det, ja. Det är ju lite sådär, man måste nästan inse snart att det är någon mening med det här, och det är inte så att de saknar några skitiga lassar som har varit ut och kivats i Afghanistan. Nej, och sånt där. Det hade de för hur många som helst. Alltså. Ja. Men här tar man alltså någonting som ändå har varit det främsta som Sverige har presterat i försvarsväg när det gäller Kina till exempel då, som vi har satt som representant där och varit då försvarsattaché där. Och han har ju gjort en massa saker den här då. Och han blir soldaten här nu. Han blir enkla Lasse i ledet. Ja, enkla Lasse utan gravbeteckningar. Bara svensk flagga. För den räddar honom. Är det det? Ja. Vi kanske ska bry oss om det här landet lite mer faktiskt. Kan man ju se det som en... Mm, visst, och lite mindre om en del andra enskilda vinstmaximeringsintressen skulle man kunna säga. Sådär. Landet som helhet och inte bara sin egen trädgårdstäppa. Ja, men lite så. Mm. Ja, ja. Jaha, optik. Jag nyss träffade Boris Johnson, våran Andersson, om garantier. Och ja, som sagt, Zelensky, han tycker att Boris Johnson, ja, är för med sig helt enkelt och ser till att det blir bara mer krig helt enkelt. Ja. Jag vet inte, Zelensky, ja. Han framstår mer och mer som en jävla krigshetsad alltså. Han framstår fan mindre och mindre som en vinnare. Ja, men så det kan man säga. Kan man säga. Ja. Ja. Faktiskt. Det får man säga. Alltså. Men och med det sagt så han är nog fan införstådd med vad han gör och med på bollen. Mm. Det är mycket svårt att tro något annat för min del. Alltså. Så där dum i huvudet kan man inte. Liksom. Det är samma som... Nej, men det är helt självklart. Varför skulle man, om man ska köra hela det här spelet med det, du måste ju ha toppkontrollen ändå liksom. Yes. Du kan inte liksom styra det här annars, alltså. Du måste ju vara liksom, ska man kontrollera båda sidor så ska man kontrollera båda sidor, det är inte bara säga att man gör det alltså. Ja, men det är ju samma med Biden när han dement och liksom och sådär alltså, att ärligt talat han måste spela. Du på den här nivån och du har inte råd att ha en människa som är dement på riktigt. Då står det går inte. Ja, nej, givetvis inte. Nej. Så är det ju. Mm. Men det finns de som verkar ha svårt att förstå det. Jaha. Möjligheten att placera även i aktier fick en lysande start för kärnavfallsfonden. Det är någon form av kärnavfallsfond. Alltså, jaha, okej. Okay. Och bidrog till att avkastningen förra året blev den bästa på många år. Men både börsfallet och stigande räntor slår nog hårt mot den statliga fonden. Och ordföranden Mats Dillén, kan man googla namnet på om man undrar. Så då fattar man i alla fall. Ja, varna för att avkastningen kan bli betydligt sämre de närmaste åren. Tänk, ja, det här kärnavfallsfonden är i alla fall beroende av kärnavfall. Det är annars lär det inte finnas. Nej. Det verkar vara ett centralt begrepp i det sammanhanget. Då kan man ju säga så här då. Hur fan blir det för kärnavfallsfonden ens om det helt plötsligt kommer fram att nej, men det där kärnavfall, det kan vi använda istället. Och så här. Det blir inte så mycket kvar av det över tid helt enkelt. Nej. Om det visar sig att det är så. Liksom. Och då får man ju skylla på annat nu. Så där, man har väl antagligen, så kan man säga, den redovisningen är väl rätt kokt, alltså, den bokföringen. Alltså. Hyfsat. Ja. Ja. Strålskada. Ja, den är strålskada. Precis. Alltså. Ja. Ja, fan. Ja, det är lite på faktiskt. Jaha, och... det blir kapitalkontroller, alltså kapitalflyktbyrån höll på att säga, hade vi här i Sverige då. Och ja, när det blir utflöde av pengar, det är som där som, ja, det är ekonomer som sitter och blajar om sån här skit liksom. Men de har ju liksom missat poängen med vad pengar är för någonting i själva
teoribygget, så då alltså, ska de bara hålla käften istället. De lever i teorin och liksom har ingen koppling till verkligheten. Och det här med i dagens läge med den teknologiska utvecklingsnivå som vi lever på. Jag menar, det är ju bara att nypa av det där skiten. De kan ju titta liksom, och om man nu tittar på den här 2000 mulen, så ser man liksom att de kan ju få fram vad de här röstmulerna då har ätit till frukost. Ja, mer eller mindre. Alltså allt som finns. Mm. Som varenda avtryck alltså, som har gjorts, kan de få dem fram. Hur lätt som helst och fort går det också. Mm. Men hur stor är möjligheten då att man kan flytta 100 miljarder sådär bara? Eller bara med lite, utan att någon ser det. De gör det på Darknet. Ja. Ja, det är ju det. Ja, nej, men det är när du börjar fundera på dem. Lite, ja, men så. Det håller ju bara inte. Nej, det gör ju inte det. Nej. Helt enkelt inte. Jaha. Ja, Ryssland, de säger ju en massa saker nu. Alltså om de här... Ja. Biolabben och så här. De har gjort innan med. Ja, och hur fan blir det då om de kan belägga allt det här? Ja, det blir bra. Ja. För min del. Och för din del. Men ja, nej, men det, och då är vi tillbaka. Men alltså, man skulle kunna tänka sig så här. Skulle inte Vladimir Putin kunna säga någonting om till exempel Joe Bidens förehavanden i de här sammanhangen? Jo. Han kanske skulle kunna säga något om Moskvas borgmästare till exempel. Hade han säkert kunnat. Eller någonting om vad som har varit i Kazakstan. Det finns massor han kan säga. Han kan säga massa saker om Stalin till exempel. Ja, och han kommer att göra det, men han bidrar sin tid. Ja. Så är det bara. Ja, vad kan man säga? Nej, man kan säga som bara, vi sa innan. Det gäller bara att få... militär i Sverige helt enkelt. Som kallas militär. Mm. Ja, exakt så. Ja, det är ju vad det handlar om alltså. Ja, för igen, som sagt, liksom, ryssarna, de har sagt saker tidigare. De säger ingenting de inte har. Kan styrka. Nej, men det är ju fantastiskt. Alltså, vi har ju en oerhört stark opinionsbildning för att gå med i NATO. Ingen kan klaga på att de kommer hit sen. Nej, alla kommer bli lugna och känna sig trygga. Ja, alltså jag läste i svensk media att nu var det 65% som inte ens har en folkomröstning. Så det är bara för fan, kom hit. Ja, det är perfekt. Och grejen är, jag håller med. Och Ryssland är dummare än någonsin. Ja, perfekt. Jävla, och när NATO är väl här så kommer det att konstateras att vi ska nog inte vara så nära vän med NATO längre. Ja. Helt enkelt. Man kan väl säga helt plötsligt blir vännen fångvaktare. Ja, så kan det bli. Lite åt det hållet. Ja. Så kan det bli, ja. Och det är väl så det måste bli. Alltså, jag hade varit jättenöjd och glad om det här hade kunnat lösa utan liksom militär inblandning. Sådär. Men det går inte. Nej, inte i den meningen. Däremot ska man ju säga, det gäller inte det här i så att säga, det stora perspektivet i det här, så är det precis så. Alltså, det går inte utan militär. Ja, då menar jag ju att militärerna ska kriga. Nej, det är inte vad jag menar. Men de måste vara här, helt enkelt. Det är ju smakfullt om den här sheriffen gör slag i saker nu, va? Mm. Och så fäller han dem här på de här mulgrejen då. Mm. Ja, visst. Mm. Och vad ska alla andra säga då? Vi har inte sån. Jo, men det har vi, så vi kan visa att ni har det. Mm. Och vi undrar varför inte ni vill göra någonting nu när det visas att det är så här. Exakt, det är vi mer intresserade av att veta. Mm. Kan ni förklara? Tack. Mm. Så, och det här är ju det sättet det måste gå till på, tycker jag. Ja, jag tycker inte om att militären ska gå in och så att säga domdera. Vi har aldrig föredragit den modellen liksom. Mm. För då kommer det liksom bli militärkuppssnacket då istället. Mm. Utan det måste tas nerifrån där befolkningen förstår. Ja, men vad fan om man tittar på den här filmen. Ja, och så alla medier vägrar att ta upp det här och kommer med sina förklaringar. Ja, en öronbedövande. Då kommer det ännu mer då i samma vev. Då kommer Dominion-maskiner, då kommer det till röst, eller maskiner som tillverkar röstsedlar för säkerhets skull då alltså. Ja, men det är en sån där artikel som man, men nu då? Ja, nej då. Nej då. Ett par varv till. Ja, det är bara så. Men som sagt, de här varven, de blir snävare och snävare. Ja. Och som sagt, det här Nordirlandsprotokollet kommer att bli en tändande gnista. Mellan EU och Storbritannien, ja. Visst. Så är det. Ja. Så är det. Och i den lägen, med det går en och annan atlantkabel in i
på, ja, landa på Irland. Liksom. Expressen hade en jävla fin artikel häromdagen då, måste man väl ändå säga. Och ja, på underskatta kvinnor alltså. Det där är lite, och just då Magdalena tydligen också då. Mm. Ja, och Finlands också. Men det är också Ja, Putin underskattar Finland och Sverige på grund av att de båda länderna leds av kvinnor, enligt den brittiska författaren Mark Almond, eller Almond. Ja, Sverige och Finland underskattades på samma sätt som Sovjetunionen underskattade Storbritannien under Margaret Thatcher. Ja, den ryska presidenten Vladimir Putin har underskattat statsminister Magdalena Anderssons vilja att försvara sitt land, men för hon är kvinna. Det argumenterar den brittiska författaren och akademikern Mark Almond då i en analys i Daily Mail. Jag känner att jag blir helt mosig i huvudet när du läser det här alltså. Det var... visst alltså. Ja, den brittiska akademikern Mark Almond leder ett forskningsinstitut om kriser i engelska Oxford. Och har kriserna i Oxford, det är det jag menar. Ja, eller ligger i Oxford. Ja, sådär. Och har tidigare skrivit en bok om den historiska bakgrunden till Balkankriget. Ja, det kan man ju säga. Den är nog inte så läsvärd. Nej, kan man säga. Det tror inte jag faktiskt. Det verkar inte så. Nu ger han sig i kast med skärskådaren den ryske presidenten Vladimir Putins hantering av att skrämma Sverige och Finland till att inte ansöka om ett NATO-medlemskap. Ja, man kan väl säga så här, om man är rätt så historielös och lös och inte har läst de här grejerna som sägs då av Sovjetunionen efter andra världskriget och titta bakåt till exempel, vad hände där vid finska vinterkriget och så vidare här och, med transiteringar och allt sånt här och så vidare. Och den som får det till någonting annat än att Sverige har styrt Finland hela tiden är hjälplöst dum i huvudet helt enkelt. Ja, man kan väl säga en sån... Så är det ju. Då får man dra till med genusdiskussionen helt enkelt. Ja, argument alltså. Liksom. Ja, det... jag vet inte. Och jag tror att Putins djupt rotade chauvinism har spelat en stor roll i hanteringen, skriver Almond. Och jag vet men det inte. Tror inte jag. Då sa du tror det och jag tror inte så det. Så behöver vi aldrig mer höras. Alltså. Tack. Du får tro vad du vill. Han tror inte att kvinnor har den rätta, har den beslutsamhet som krävs för att skydda sina hemländer, fortsätter han. Han tror alltså han vet vad Putin tror. Ja, eller något sånt där. Jag vet inte vad han tror att han tror. Almonds analys sker mot bakgrund av det säkerhetsavtal som i onsdags slöts mellan Storbritannien, Sverige och Finland. Han argumenterar vidare för att båda länderna kommer att vara till stort gagn för Storbritanniens försvarsförmåga, inte minst den svenska vapenindustrin. Som ju är väldigt stor. Det, det sa faktiskt vår ambassadör i USA. Ja, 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 ja. Ja. Visst alltså. Jag vet inte vad det här ska minna. Nej men grattis alla ni som liksom tycker synd om Ukraina och tycker Putin. Det är sådana gubbar ni står hand i hand med. Ja. Fint intellektuella giganter. Det är lite som det är nu. Det är verkligen, det är inte lite som det är. Det är mycket som det är nu hela tiden. Ja, det är ju... Faktiskt. Och så igen, som sagt, det händer otroligt mycket, men det är samma saker. Det blir liksom, det, bara det kommer vara farligare på havet än på land då. Alltså. Det här spelet alltså, som de spelar försvars... Jag tror Carl Bildt och det här. Ja, jag tror Sköne Bildt var med där också. Precis, där är ju någonting som vem som helst kan konstatera då. Det, här är det människor ska reagera nu alltså, det är inte till en gängse bild, den här är ju gjort för att ifrågasätta. Ja alltså jag kan inte se att den artikeln är gjord för att folk ska liksom, så kan och det vara. Man kan inte evakuera de här alltså, och det är för farligt på Gotland. Och även om det då är farligt på Gotland som sagt, så är det ännu farligare att åka båt på vattnet. Jaha, polisen anmäler sig själv efter organiserade upploppen. Ja, vad ska man säga? Det här, man kan säga att de utreder sig själva också. Liksom. Det är ju fantastiskt bra. Alltså. Vad säger på, vad gör de då? Det är en jävligt bra fråga. Då. Det är ingen som vet. Nej, det är ingen som vet. De lyser med sin frånvaro faktiskt. Men har inte de tillgång till sån här telefontracking och sånt då, här i år, som de har i USA?
Nej, inte i Sverige, vi har inte telefoner. Nej, just det. Nej, just det. Fan. Vi kör fortfarande med sådana burktelefoner med tråd emellan. Du, jag fick upp den här seglar med Göteborg i flödet. Jag såg det. Ja. Man tror inte det är sant. Någon jävel som driver med det. Ja. Ja, men det kanske är. Och Herman Lindqvist är naturligtvis som man är, va? Men vår självbild är uppblåst, alltså Sverige har aldrig varit alliansfria, alltså. Vi är alltid lutat som en stark makt som då är den starkaste och som gynnar våra intressen mest. Alltid, säger författaren och populärhistorikern Herman Lindqvist. Det håller jag inte riktigt med om faktiskt. Jag vill nog snarare påstå att det är vi som har stött. Lite sådär. Ja. Mm. Man kan väl säga att om Sverige inte hade samarbetat med USA. Ja. Hur mycket underrättelsetjänst och grejer. Hela världen, Anna. Hur mycket hade de haft dem? Ja, de hade naturligtvis kommit på det här med telefon och sånt själva. Det är ju inte så liksom. Men... Mm. Nu var ju Sverige där. Ja. Så jag menar, antingen har Sverige kontroll, eller Sverige och Wallenberg kontrollen över de mest grundläggande funktionerna, så har de inte det. Och sen är det, när man har konstaterat det, så förstår man också vem som stödjer vem. Mm. Och varför var det? Ja. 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 Och så har vi den klassiska då, som du också. Om du har två parter så stöder du alltid den svagare, men aldrig så mycket att den vinner. Nej, precis. För att hålla konflikten igång. Ja, exakt. Jaha, och ja, vad ska vi säga, det abort? Ja, det, alltså det där är ju också då för exponering bort av massa olika saker, alltså både juridik och fosterhandel och massa sånt, alltså det är därför de håller på som fan med det här aborteriet borta i USA, som jag ser det. Eller? Ja. Unik militärövning med 1500 deltagare i norska hemvärnet P4 Jämtland. Övningen heter Vildhussen. Den som höll på att dränka i hela jävla Hindalen. Jaha. Ja, men det var ju som någon skrev. Ja, men man kommer att tänka lite på det här med Sagan om ringen. Där. Ja, vid Änterna. Release the river. Ja, det. Men det var någon som skrev en trevlig kommentar där, någon dam. Jo, där är det nu. Birgitta Hammer. Ja. Ska de leka översvämning och leda om en flodfåra då? Ja, det var ju det den här vildhussen gjorde. Ja, men för den som inte känner till det här, så men googla då vildhussen och läs lite. Det tar inte många minuter. Ja, där kommer ju lite in på den här frågan då, liksom att avregleringar och sådana här grejer. Alltså. Man gör ju det, och det är lite tidigt utan så kanske, men det kommer ju komma. Men alltså, det skulle ju bli rätt så rörigt det här med, men då skulle de ju få sin oordning också. Mm. Om man skjuter den översta dammen och sådär. Ja, visst. Jag tror inte vi ligger i farozonen för att det ska kunna ske faktiskt. Men... Nej, det tror inte men jag. Men det är ju inget snack om så. Vilken part är det som söker kaos? Det är ingen svår fråga, va? Nej, det är det fan inte. Det. Och ett sätt att få kaos naturligtvis, spränga en fördämning någonstans. Ja. Det kommer att skapa kaos längs vägen. Ja. Det är helt jävla säkert. Ja. Och vad ska vi säga om det här då? Typ så, ja. Det var vad du skrev. Ja. Ryssarna har åtminstone inte penningtvättat triljoner av skattepengarna och genom den korrupta regeringen och sen stoppat ner där i fickorna på de egna politikerna. Det är liksom, det är vad man gör i Ukraina och vad amerikanska politiker håller på med. Det är ett av användningsområdena för Ukraina, ja. Och de här pengarna som går dit, alltså, de går ju tillbaka sen också naturligtvis. Där är det ju liksom... Ja, de tvättas ju ändå. Ja. Det är det som är tvättmaskinerna. Mm. Ja, som sagt. Och med det går nu, tror jag väl ändå vi är... Ja, vi är där. Vi är där. Ja. Där är där man inte är. Ja, och med det får vi tacka för den här veckan. Och råkas vi innan måndag så blir det ju så naturligtvis. Men vi får i alla fall hoppas att ni får en väldigt trevlig helg. Absolut. Och som sagt, titta gärna på gamla föreläsningar och annat. Ni ska se att det dyker upp nya saker hela tiden. Och dessutom så är det ju rätt så konsekvent det här vad vi har sagt. Ja. Och hur det här har blivit då, så att säga.
Jag kan säga då, för de som inte sett den, med den föreläsningen som dök upp här om dagen för 2015 och januari. Där pratas en hel del Ukraina där i. Ja, redan ja, och det då. Håller lätt idag utan något som helst. Redan då, jävla alltså, redan då. Ja, precis. Så, det är värt att lyssna på idag. Det är helt enkelt. Ja, ja, jävla röta, vet du. Ja. Så, kära vänner, en riktigt, riktigt trevlig helg önskar vi er, och så hörs vi senast måndag.